I den här följetongen utforskar vi matkulturen i Kalmar län. Vad äter vi? Vad har vi ätit? Och hur smakar det? Vi träffar personer med kopplingar till länets matar och lär oss mer om råvaror, seder och historien bakom. Välkommen till Kalmar läns matmirakel. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Kalmar läns matmirakel. Alltså nu har vi ju varit i 10 olika kommuner och det har ju varit väldigt roligt, väldigt gott och väldigt lärorikt. Men nu kanske det är dags att börja sammanställa lite. Vad har vi lärt oss och vad har vi ätit? Så därför har jag bjudit in en väldigt välbekant gäst till dagens avsnitt, Anna K. Sjögren. Ja, detta välbekanta ansikte har ju varit seriens alldeles egna expert. Idag slår vi oss ner vid ett dukat bord för ett regionalt matsamtal. Oj! Oj. Ja, men vilket smörgåsbord vi har satt oss in. Verkligen. Vilken festmåltid det kommer bli här nu. Ja, i små portioner kan man ju säga. Hoppas att du är hungrig. Ja, absolut. Nu är jag laddat för den småländska festen här. Småländska och öländska, märk väl. Ja, precis. Ja. Om vi ska gå igenom lite kort vad vi har för goda grejer här då. Då har vi ju kroppkakor från Öland. Vi har Högsbylimpan från Högsby. Chokladpraliner från Kalmar. En ost som är från Nybro. Fisk från Västervik som är rökt. Längst bort har vi ju ostkaka från Vimmerby. Viltkorv från Torsås. Mm. Blå jungfrubakelse från Oskarshamn. Ja. Mm. Potatisbrännvin från Emmaboda. Raggmunkar från Hultsfred. Eller potatisen är från Hultsfred. Ja. Du har ju varit vår expertkommentator i alla kommunfilmerna. Ja, ja men precis. Och detta är ju en länsfilm då. Och vi har ju valt att ha med alla matmirakel som har varit med i de här kommunfilmerna. Ja, men det känns ju väldigt fint tycker jag att bo i Kalmar län. Mm. Där det finns så mycket goda grejer. Ska vi ta för oss och lämna det söta till sist? Mm, det gör vi gärna. Vad börjar du med? Ja. Kanske tar du av raggmunkarna här, eller hur? Jag kan lägga till dig också där, vill du ha? Ja, det får du jättegärna. Raggmunk är jättegod mat. Mm. Och så enkelt att göra. Mm. Mm. Och det är ju gjort på potäter från Hultsfred. Ja, ja. Potatis hör ju hemma här. Ja. Hela den här regionen är ju jättefin för odla potatis. Mm. Det är ju verkligen så. Bördig jord. Ja, precis som passar till potatis. Hur brukar du äta dina kroppkakor? Du har lingon på. Jag har lingon och sen har jag ju smör och grädde. Och grädde. Då har vi grädde här. Och det är ju väldigt lyxigt detta som vi gör nu. Ja. Alltså om man ser historiskt sett. För kroppkakor har man ju ätit och gjort både i Småland och på Öland. Och det var ju faktiskt festmat. Man hade kroppkakor på julbordet och man åt kroppkakor oftast på lördagarna. Och det här är ju också, när jag ser den här halva kroppkakan, det är ju så otroligt fint sätt att laga mat av det som man hade. Alltså potatis, det är ju många. Och sen att det då är ganska lite kött egentligen i förhållande till kolhydraterna runt om då. Om man har potatis eller som förut då, att man hade mjöl. Så det är ju också ett väldigt, som jag tycker, bra sätt att äta. För det är mycket potatis och så lite kött som god krydda där. Det är liksom den mjuka texturen mot det kryddiga köttet som är lite hårdare. Och det är ju, för de som kommer härifrån. Mm. Alltså kroppkakor, det är ju något heligt med det. Ja, det är det. Det är det verkligen. Det här att göra brännvin av potatis, det var ju egentligen det första, alltså när potatisen lanserades i Sverige så hade den väldigt, alltså på 1700-talet då hade den ju väldigt svårt att ta sig, folk hade svårt att ta till sig den, för bröd var det man åt till maten. Som. Ja, det var någonting så konstigt, det var en nyhet. Verkligen, och då var det en kvinna faktiskt som hette Eva de la Gardie som lärde bönderna att man då kunde göra brännvin av potatisen. Mm. Och då tog det fart
verkligen. Så det var mycket tack vare henne och spritbränningen som potatisen riktigt etablerades på alla gårdar i princip. Ja. Och hur tycker du att smaken var? Den är ganska mjuk och rund i tonen. Inte lika stark som vissa andra snapsvarianter. Nej, jag tycker inte heller det. Det är ganska många saker här på bordet som vi inte skulle haft om inte potatisen fanns. Nej, verkligen. Det som är så intressant med all regional matkultur, det är ju att det bygger på det man har odlat och det man har haft tillgång på. Och potatis passar ju jättebra att odla här. Nu är jag väldigt sugen på att testa flundran. Ja, precis. För flundra är ju egentligen ingen fisk som heter, utan det är ju sandskedda och skrubbskedda. Ja, jag fick ju fiska i Västervik och där fångade jag abborre. Och den rökte vi ju och fick till den här goa, goa, härliga smaken som ger karaktär. Men var det fattigmansmat förut? Fisken. Ja, vi hade ju alltså, på denna kusten, Smålandskusten och på Öland, så hade man ju tillgång till fiske. Ja. Och fisket, alltså det var ju många som hade det, som man kunde vara ute och fiska. Alla kunde hämta mat från havet. Och då är det ju fantastisk resurs, att det behöver man ju inte så eller... Nej. Vädret påverkar inte hur stora skördar man får eller så, utan det är mat som finns liksom. Ja. Alltså bröd är ju också en grym grej, precis som potatis. Ja, verkligen, verkligen. Många tror ju att innan potatisen kom på 1800-talet då, att man åt rovor och kokade kålrötter och sånt där. Och det gjorde vi ju också i Sverige, men den huvudsakliga grejen, alltså som gav både kalorier och näringsämnen, och det var ju att man bakade. Så brödet har haft jättestor betydelse här i Sverige. Och nu har vi ju bröd från Högsby här framför oss. Och den har gjort själva bygden känd då. Ja, detta brödet. Det är jättefint. Och receptet är än idag hemligt från nedlagda Wickbergs. Ja. Men jag gillar ju den här skorpan på detta brödet. Det är ju något med det alltså. Och sen att det känns rätt nyttigt också när jag äter det. Att det inte är sådär super luftigt på något sätt, utan det är rätt precis, kompakt. Det är lite mer att tugga på. Exakt så. Nu har vi en rackare här. Detta är ju härligt ju. Oj. Hjortkorv är det, vad fint. För det är ju, otroligt fint känns ju det, med viltkött i korven. Eller hur? Ja, det är lite lyxigt. Och det ger en annan smak på det också, för viltkött ger en annan karaktär på köttet. Eller vad säger du? Det här är ju jättegott ju. För korv är också en sån här grej som är... Som vi har starka traditioner i Sverige överhuvudtaget och här också. Ja. Och just att det var ju ännu ett sätt att dryga ut. Vi pratade om kroppkakorna förut. Att man hade liksom mycket potatis och lite kött. Och det har man ju gjort i korven också förstås. Att man har ju drygat ut köttet med potatis och kanske några spannmål. Och i isterband till exempel, som ju också är fina härifrån denna delen av Småland. Ja. Och även, det finns ju på Öland också, men nu har man ju använt kongryn i korvsmeten. Och isterband är ju en grej som jag är väldigt förtjust i. Det är ju väldigt gott. Ja, för det är ju en riktig sån husmansklassiker också. Ja. Verkligen. Jättegott är det. Så har vi lite ost från Nybro kommun. Mejerikommunen som jag kallar den för. Den är ganska parmesanig den här. Ja. Så den har ju lagats länge. Är det komjölk eller är den? Ja. Ja, den ser otroligt fin ut. Den den är riktigt fin. Lukta på den. Oj, den vill man smaka direkt. Luktar ju väldigt. Den är ju jättegod. Men känner du att den är lite hård? Den är lite parmesanig. Just den här täta strukturen liksom. Det är ju väldigt kort
tidig människans historia som vi har druckit färsk mjölk på det här sättet. Så det ansågs ju också väldigt lyxigt. För mjölken tog man ju såklart vara på. Den är ju jätteviktig. Mm. Men att man då gjorde smör och ost framförallt. Så att det skulle hålla sig. Skål. Ja, skål. Skål, Anna. Vad fint. Men ska vi duka av då? Och vi dukar av det salta, tänker jag. Ja. Och sen sparar vi det söta. Och så har vi ostkaka och sånt. Gott. Ostkaka som kalasmat var ju det. Och just att man hade med sig, vet jag också i den här regionen, man tog med sig ostkaka till kalaset. Så det kunde stå 20 ostkakor i olika former och som olika hade bakat och tagit med sig. Men att man har mandel i, det måste ju vara lite, gör det hela lite finare. Ja, absolut. Det är ju en exklusiv variant av ostkaka detta. Och det var ju så med de här vissa kryddor och sötmandel till exempel som inte fanns i Sverige. Men som vissa då kunde skaffa utifrån och som ju blev en riktig sån exklusiv ingrediens då förstås. De här häftiga stenarna, de här kom ju till, det berättade ju Anders Oskarsson på Nilssons konditori och bageri, med tanke på Blå Jungfrun. En del plockade stenar från Blå Jungfrun efter att ha besökt denna ö och tagit med hem. Jag tror så att man absolut inte får det. Men det ger ju otur och död och förskräckelse. Ja. Så istället för att ta med sig stenar från Blå Jungfrun så kan man ju köpa en blå jungfrubakelse som är formad som en sten på Nilssons dag. Det är så otroligt bra exempel på produktutveckling. Och så långt ifrån sten man bara kan komma. Smaken är ju otroligt ljuvlig. När det började bakas, alltså, man måste komma ihåg att socker är väldigt nytt i våran svenska kultur här. För det har vi inte haft förrän början på 1900-talet. Då blev det att fler och fler kunde använda socker och använda i bakning och inläggningar och allt möjligt. Och även i kaffe och sådär. Titta här, vad har vi här då? Här har vi chokladpraliner. Så det här är ju hantverkskunnande på, vad fint, liksom bakelserna och liksom allting vi har ätit är ju hantverk. Det är ju verkligen hantverks. Det kommer från människor som älskar det de gör, tänker jag. Ja, vill göra bra för oss andra. Följ sin passion. Ja, precis. Men gör också att vi kan njuta av dessa godsaker. Ja, men och sprider sina produkter så att vi kan njuta av dem. Ja, det är absolut. Fint. Och att vi har så duktiga hantverkare i den här regionen. Jag tycker den här havsan ser väldigt fin ut. Eller hur? Den blir så vacker med som ett litet konstverk. Känner du att det är lite alkohol i? Alkohol är bra som bryter av det här söta. Precis. En jättefin kombination där. Ja, och Kalmar har ju varit, det har varit mycket choklad som har gjorts i Kalmar. Det har varit stora tillverkare här absolut i Kalmar av verkligen de här storskalig produktion. Ja visst, det finns en chokladkunnande här och historia. Ja, men verkligen. Nu har vi ju ätit och druckit 10 olika matmirakel. Kan man summera Kalmarläns mathistoria? Alltså summera enkelt kan man säga, åh vilken god mat det finns i Kalmarlän. Det kan man ju säga bara sådär. Men sen när man börjar gräva lite vidare och tänka lite längre så hur har den här matkulturen, hur har den blivit till? Det handlar ju väldigt mycket om att det dels har funnits människor som har bott här ganska lång tid. Och sen har det funnits möjligheter att odla. För vi har ett fint klimat och vi har duktiga människor hela vägen. Alltså då för flera hundra år sedan. Liksom vi har nu. Och att vi som bor här också kan ju känna väldigt stolthet över att vi har en matkultur. Och det skapar ju en identitet förstås. Att jag kommer från Kalmar län och här äter vi detta och är stolta över det då. Och det jag tänker också på att det viktiga är att vi har eldsjälarna.
som finns i länet som fortsätter att föra arvet vidare. I alla de här kommunfilmerna så har vi ju fått ta del av eldsjälarnas arbetsplatser och även de som inte har arbetat med själva maträtten men kanske ändå har gjort den till en kändismaträtt. Ja, ja, men, Det är också eldsjälar som vurmar för det lokala och det goda och historien. Precis. Just när det kommer till maträtter och drycker. Ja, men verkligen. Mat är nyckeln till livet. Vi måste äta, annars dör vi. Och då är det inte så konstigt att maten vi är uppväxta med blir en stor del av vår identitet. När vi lär oss om vår matkultur lär vi oss samtidigt om oss själva. Food for thought, helt enkelt. Tumma upp den här videon om du gillar den och glöm inte att prenumerera så att du inte missar nästa avsnitt av Kalmar läns matbevakare.